Tjena på er! Årets första inköp till nyår är avklarat. Dags att gå igenom roliga tårtor. Häng med, nu kör vi! Vart ska vi börja? Vi börjar kanske på Reakeo-sidan. Och ni kanske såg min förra film när jag hälsade på Lars på Älgfyrverkeri och plockade upp dessa 3 härliga tårtor. Det är inte compounds, det är batterier och den största är Pyro Addict 1. Det är en 30 mm tårta, det är 50 sekunders gångtid, 1 kilo krut och 51 skott i vinkel. Så det gäller att hålla ordning på åt vilket håll man riktar tårtan när man skjuter för publik. Den andra Reakeo-tårtan, det var den som jag gillade bilden på sist. Jag tycker fortfarande den är fin. Man vill alltid ha en färgbomb i huvudet. Det är 30 mm rör, det är 38 sekunders gångtid och det är 25 skott. Och den sista från Reakeos samling är Thunderbolt 3 och det är 25 mm rör, 35 sekunder, 400 gram. Snabba gångtider, det är ingen är ens en minut, inte ens den här. Reakeo är ju uppstickaren för året får man väl säga. Och tror jag nischar sig lite likt åt funkehållet med snabbare tårtor, mer och bättre färger och lite högre kvalitet på effekterna. Vill ni se dem på film? Självklart, häng kvar på kanalen. Om någon vecka eller ett par så kommer de filmas och laddas upp. Och då går vi ner i lite mer detalj också hur de ser ut. Sen ligger det lite rök här, men man behöver inte lite rök. Både från Extreme och från Vulcan. På andra sidan har vi Funkehögen. Vi börjar väl från... Nu har vi en labrador också här förstås. Ha! Pyrovuffen är alltid med. Vi börjar med Funkes nya compound-tårta som heter Glimmer. Det här är lite drygt 1 kilo krut. Det är kalibern är 20 mm. Det är 100 skott och de öser iväg på 31 sekunder. Så det här är en sån här kvartersdödare kanske. I och för sig kalibern är 20 mm. Ja, den ska vara som en del i min final tänkte jag. För mitt egna fyrverkeri som jag skjuter på nyårsafton. Sen har vi Holos. 50 mm, största kalibern. Iskra Line, 25 skott, 1 kilo krut. Efterklassning, 34 sekunder. Grymma krevader. Jag hade ju Gnu och sköt förra året. Riktigt imponerad av den måste jag säga. Så jag köpte en av storebrorsorna. Det finns ju en till också. En annan modell än den här. Knockout. Vet jag inte så mycket om. Den kommer också gå in i mitt fyrverkeri på nyårsafton. Det är en 62 skotts tårta. Snabb gångtid på 35 sekunder. Lite dryga halvkilot krut. Blandade rör 20 och 25 mm. Jag gillar ju designen. Alltså jag tycker verkligen om Funkes design. Både den här och alltså retrostuket. Framför Neon Kingen som står här så har jag 2 nyheter till från Funke. De är rackarns små. Silver Salute i klassisk nostalgi 80-talsstil. Det här är en så nära man kan komma en saluttårta skulle jag säga. Och fortfarande vara laglig i Sverige för konsument. Det är snygga silver krysantemumkravader, röda och gröna uppstigande kometer tror jag. Och den är så liten och det är ett bra pris på dem. Och den här är lite kul, vänta jag ska hämta en kniv. För att de här ska stå säkert på marken så måste man vika ut de här. Det har jag aldrig sett på en tårta förut faktiskt. Har ni gjort det? Så att den hindras att välta. Smart, eftersom den är så liten så förstår jag i tanken. Mycket bra idé. Slipper man en massa vikt och grejer på dem också. Och betongbottnar och sånt. Kommer också testas förstås innan nyår. Ja, Strobeck. Också en kompis till Silver Salute med samma design, samma utvikbara flikar. Alltså det är bra pris på de här också. Det här var under 200 spänn. Och trots, jag tittar på filmen ska jag säga. Jag har inte skjutit de här 2 i verkligheten. Men alltså så illa var den ju inte. Det ska bli jättekul att prova faktiskt. Vi kan gå vidare med små grejerna här framför. Det är laserballs. Det här är alltså korkskruven i miniatyr.
De är gräsligt roliga. Köp dem medan de finns. De här flyger precis åt alla håll med vilda gröna tjut. Superkul. Gnisterfire, det är en som en stor knasterkula fast den håller på 1 minut. Den tar aldrig slut. Det finns 3 stycken här i och det här är ett perfekt kvällsnöje skulle jag säga. Silverskjutare, det är ju så nära häxpiper man kan komma. De här ska man ju ställa upp och ner så att de får skjuta som en fontän med knastereffekt på slutet. Men man kan ju lägga dem någonstans och flyger de iväg. Gränslöst roligt. Jag tror att jag har hört någonstans att det här är sista året de här säljs. Jag tror att de har ändrat CE-reglerna. Så vill man ha de här silverskjutarna då behöver man lägga rabarber på dem i år. Om någon vet mer om detta kan ni väl skriva åt mig om jag har fel. För det vill jag ju inte ha. Så att jag kan rätta mig. Sen har vi ju Funkes stora bollar. De här har jag haft och testat förut. Titanboll stor. Och titanboll medium. Ett jädra knaster alltså. Riktigt kul. Och jag kommer få ett lass till med Funke-prylar till mig. Jag ska bara vänta in en container. Så ska det handlas mera saker. För det är en hel serie med nyheter. Småfyrverkerier som Funke har. Som jag ser fram emot jättemycket att testa. För är något jag är lite allergisk emot så är det faktiskt airbombs. Och att de används på kvällen. För att en airbomb den stör ju hela kvarteret eller halva kommunen. Men line-upen som Funke har med sina små fyrverkerier i år. Jag är riktigt imponerad. Det ska bli riktigt kul att prova för att jag tror att det kommer vara bra airbombsersättare och göra att det blir lite lugnare kanske. Och färre blir störda även fast just de här är grymma. Ja, nog snackat om detta. Neon King, det är en riktigt bra compound. Ovanlighetens skull för att komma från Funke så har det en lång gångtid. Det är 113 sekunder, nästan 2 minuter, blandade i kalibrar 20, 25, 30 mm, 188 skott. Det här är ett komplett fyrverkeri där man faktiskt hinner skåla medan tårtan tuggar vidare. Jag tycker den här är riktigt bra. Sen om vi lyfter bort dem där så har vi Vilk. Det är lite samma klass som Glimmer. Den här Vilk har jag inte provat. Också hört rykten om att den ska vara riktigt bra. Det är 99 skott, 42 sekunder, nästan 1 kilo krut. Också 20 mm rör. Den här kommer självklart provas också. Innan nyår. Något annat som jag såg Funke hade. Den kom i somras tror jag. Det är de här Lametta Fountains. Alltså Lametta fontänerna. Gillar man guldregn. Då ska man ha de här. De ska ställas 1 meter, helst 2 meter ovanför backen. Och sen är det bara ställa sig tillbaka och njuta. Det är ett helt gäng. Det är respektingivande vikt. Det är 80 gram. 80 gram krut i de här. Det är liksom lite tyngd i de här. Och det här kommer också filmas förstås närmsta veckan. Eller ett par och läggas upp. Jag hoppas att jag kan göra det en dag när det är lite vind. Så att man verkligen kan njuta av guldregnet. Jag tror att det finns potential för att vara riktigt, riktigt fint. Vårfjärilar, det är en del i Funkes nyheter med också med småfyrverkerier. Den kom också i somras. Jag har skjutit både kondorerna och solfågelmellan heter de. Och nu kommer det vårfjärilar och i nyheterna som också har lagt ut på deras hemsida precis så finns det en hög med flera såna här små bin som far omkring. Suveränt kul. Sen airbombs då. Vortex Salut kommer äntligen tillbaka i ny tappning. Den har ju varit borta sedan Funke startade. När kom den här? 2022. Jag har fortfarande kvar originalen. Så lita på att jag kommer jämföra Vortex Salut, den nya och den gamla. Min personliga favorit. Scream Shots Small. Grymt bra airbomb när den kom 2022, 2023. Är den här lika bra? Är efterföljaren lika bra? Det ska vi också testa. Och jag har de gamla screenshotsen kvar. Så vi gör en jämförelse sen. Och sedan Funkes Red Thunder.
Kraftig knall, silverpalm, en komet på vägen upp. Standard Sunny Kingen. Vi kommer ju prova den här också. Jag hade kört den varje år tror jag. Den hette ju Sunny King förut. Då har vi kikat lite på konsumentutbudet i årets första inköp. Se fram emot Reakeo. Det ska ju vara en funkutmanare. Står de pall för trycket? Vet ni vad? Jag har en del 2 i den här. Ja, proffsprodukter. Så vill ni se det? Vänta en stund så ska jag städa min soffa. All right. Konsumentprodukterna är borta. Och nu är det fullt med proffs dito istället. Och jag tänkte bara snabbt gå igenom vad det är för någonting som handlades in i första inköpet för nyårsafton. Vi börjar här borta. Och det här trasslet som ni ser här är faktiskt en kedja. Och tro eller ej, men de ser faktiskt ut så här när de kommer levererade. Och effekten kan vi rota reda på här. Är Dahlia, Orange and Aqua. Jag tror att det är blandat. Här är Dahlia Red and Sky Blue. Alla de här är dahlior, men det är olika. Dahlia Pink and Lemon. Och de här sitter på olika tid. Här ser ni en bit Time Fuse. Det här kommer jag ju göra om. Och göra den till den hastigheten jag vill ha. Det här är alltså 3-tumsbomber. Som ni har sett förut. Och de måste ju ladda sig egna mörsare då. Något också som handlades in är fler 3-tummare. Det här är Purple to Silver Peony. Peony-effekten är ganska lik Dahlian men i flera stjärnor. Det är en rund boll med mindre stjärnor medan Dahlian har färre. 20-30 stjärnor kanske i en sån här max då. Som brinner längre och kraftfullare på himlen. Det här är också 3-tummare förstås. Det här är också 3-tummare. 75 mm och det är en kartong med gröna penis. Sen har vi längre bort här Brocade Crown. Det här är också, alltså när man tittar på proffsprodukter så här så är de inte så fancy. Det är inga coola, välregisserade, designade bilder med skrikiga färger och sånt här utan det är hård, kall fakta. Det här är Brocade Crown. Det här är också Brocade Crown i en modell som heter Flower Crown som är ganska lik. Och längst underst, tro till dig, mera Brocade Crown. Brocade Crown är nästan en go-to-effekt. Det ger fantastiskt hängande guldregn skulle man kunna säga. Det är 3 olika leverantörer, 3 olika importörer som de här 3 kommer ifrån. Så att jag ska faktiskt göra en test senare under vinter, kanske inte innan nyår, på de här 3 för att vi ska kunna se någon skillnad. Så det är lite roligt. Därför är 3 olika tillverkare. Och här borta har vi 2 stycken ensamma stackare. Silver Wave to Purple. Och det här är som silverpilar eller vad man ska säga, ett silverträd som går ut och så övergår det i lila stjärna på slutet när den brinner klart. Om vi kikar lite närmare på den här utan att bli bländad av lampan så kan man läsa ut här att det står NEC, det är alltså krutvikten, det är 140 gram krut i den här. Man kan se kalibern 75 mm, man ser lite artikelnummer och så effekten då Silver Way to Purple. Och sen står det här borta. Sen det är höjden till detonationen, alltså högt upp den flyger. Här är ljudtrycket, det är 119 decibel på 50 meter. Sen står det egentligen här nere att säkerhetsavstånd hanteras av den som har utbildning och ska skjuta den här. Så med den här informationen då så skapar man sina egna riskområden och avstånd till publik. Generellt kan man säga att för varje tum effekt ska man ha 25 meter. Så har vi 3 tum, det här är alltså 75 mm, så ska vi alltså 75 meter till publik när man skjuter sån här. Och längst bort högen här har vi någonting som ser lite mindre ut som också är uppsatt på slinga eller i serie. Det ska också göras om, jag vill inte ha dem sådär. Men det här är faktiskt, de här är lite mindre. Effekten på den här är White Strobe Willow with White Strobe Willow Mine. Det betyder alltså att det är ett vitt silver
blinkande regn och det är samma effekt som går upp, alltså ett vitt stråbljus som blinkar. Det här är kaliber 2,5 tum, ni ser skillnaden i storlek på dem. Också en ny pjäs som jag inte använt förut faktiskt. De är ganska mycket billigare i pris om man köper de här till mig då som användare och utbildad ska jag säga. Vilket gör att det kan vara lockande att använda istället för bombtårtor och sådana saker till, alltså en tårta i kaliber 50 mm eller större, så kan jag faktiskt sätta upp flera rack och använda de här istället. För att ja, det är inte lika stor klevad, den smäller inte lika högt, inte lika starkt, men ja, det ska bli kul att prova en serie med den där. Jag ska bygga ett rack av de här 6 rören jag har här och använda den och skjuta på nyårsafton. Sist men inte minst så har jag en riktigt fin produkt från en av mina favorittillverkare, Del Vicario, Italien. Italienska fyrverkerier är jag svag för. Det här är en mine, alltså en eldbägare på svenska. Och den här är också en proffsprodukt förstås. Och här ser man bara ett hål som man kan ta bort en plastplugg ur. Förberedd då för eltändare eller för stubin. Och effekten på den här vet jag faktiskt inte. Men jag vet ju att Del Vicario gör en inte besviken. Och de här ska ni få testa tillsammans med mig innan nyårsafton. Självklart. Och där trodde ni kanske att det var slut. Men nej, jag har någonting här borta. Kolla här. Kolla här. Är inte det här samlargrejer? Så vet jag inte vad. Vi kan börja med det här. Det här är en produkt som togs in till Sverige på försök, men som inte blev godkänd. Det här är Taifun. Man skulle kunna säga att det här är en airbomb. Och det här gjordes på försök, togs in av Svensk Fyrverkeriimport AB i Stenungsund 1992. Men det kom inte igenom nålsögat och blev godkänd i Sverige. Så det här är ytterligare en modell, korkskruven, eller alltså en fyrverkerieffekt som inte klarade sig och kunde säljas till publik. Det som är coolt med de här, den kommer ifrån Silberhütte i Östtyskland. Jag tror att det här är rester ifrån innan Berlinmuren föll och att det här importerades till Sverige strax efter det för att man ville sälja dem. Jag tror effekten på dessa Taifun är vissel till stark knall, alltså det är en salut. Och en 80-talsprodukt skulle jag kunna tänka mig att det här är riktigt vasst. Och förresten, kolla, alltså en stubiner. Kolla på den här. Alltså, hur roligt som helst. Självklart ska vi prova den. Men i högen av konstiga saker så tar det här priset. Det här är ytterligare en sak som togs in till Sverige. Man satsade på att det skulle bli godkänt. Men det klarade sig inte. Det här är från 91. Det är också från Svensk Fyrverkeriimport AB. Och vissa av er, speciellt samlare, har säkert hört talas om Holiday Shell innan. För det här är ett löst bombrör, ett tomt bombrör. Man skulle kunna jämföra det med det här. Och lösa shells, alltså lösa bomber. Som de där, fast mycket mindre, 1,5 tum. Det här säljs i Europa på vissa länder, det säljs i USA i vissa fall. Men det här togs hem till Sverige på försök, blev inte godkänt. Det finns några få askar kvar, eller kartonger kvar i Sverige. Jag har fått händerna på en av de här. Lita på att vi provar dem. Självklart ska vi dokumentera det här. Så att ni andra som samlar på de här där ute får faktiskt se hur Holiday Shells ser ut. Med detta vänner så vill jag önska en härlig dag. För nu har jag lite att filma och ta hand om. Kommer mycket på YouTuben framöver. Lita på det. Ha det bäst. Vi ses igen.